Hej allihopa och välkommen till en ny video. I den här videon ska jag testa att rita med förbundna ögon. Så jag har min bandana här som jag ska knyta sen när jag ritar. Och så får vi se om det blir fint eller om det blir fult. Eller hur det ens blir, om jag ens kan rita med, alltså när jag inte ser någonting. Så jag tycker att vi kör helt enkelt, så nu kör vi! Så nu ska jag sätta mig vid mitt skrivbord där och sen så ser vi hur det blir. Jag tar med min bandana och så tänkte jag typ att vi ska rita ett öga eller någonting. Typ som där jag kan improvisera och bara rita utan att ha en bild framför mig som jag måste se på. Så nu kör vi! Okej, jag vill bara inflika att länk i beskrivningen till min merch. Och här är typ den vita tröjan som jag typ aldrig haft på mig. Men här finns den och det finns i human. Och den här finns i svart och vit som ni ser. Och sen finns det den som jag har visat typ på en annan video. Gå ner i länken och köp din tröja så supportar du mig. Och jag är jättetacksam för att du gör det. Så jag vill bara säga att ljudet kommer inte vara lika bra som när jag satt där borta. Men det är för att jag inte har med mig min mic. Men jag hoppas att ljudet funkar ändå. Så jag har tagit fram en blyertspenna här. Och sen tar jag med ett sudd. Jag vet dock inte varför jag ska ta med ett sudd. För jag kommer ändå inte se vad jag ska sudda. Men utifall om jag har någon känsla på vad det är jag ska sudda. Jag tror inte jag kommer göra så detaljerat. Det vill säga att jag fyller i så jättemycket. Men jag har hämtat en blå ProMarker. Två hudfärgade pennor. Som jag bara ska fylla i, tror jag i alla fall. Och sen min Posca-penna som jag ska fylla i glanset med. Och sen har jag en sån här... Men den ska jag i alla fall rita ögonfransar med. Så det är allt jag kommer använda. Det som ni ser här, det är stativet. Som ni kommer se kameran här uppe så ni ser vad jag ritar här nere. För nu ska ni bara se, den här bilden kommer jag bara klippa in i typ hörnet eller någonting. Så jag tänker att vi sätter på den här och så kör vi. Så nu ska jag sätta på mig den här bandanan. Okej, jag ser inte er men jag antar att ni är typ där någonstans, jag vet inte. Okej, nu kör vi. Och jag kommer inte veta vilken som är blyertspennan, insåg jag nu, men... Här tror jag att det är blyertspennan, någonstans här, ser ni? Okej, vi tar undan allt från pappret här. Jag brukar alltid rita så jag har en cirkel, så jag testar väl att göra det. Jag vet inte alls hur lite... Jag måste bara... Okej, nu har jag glömt bort för att jag ritat, men jag antar att jag typ var där kanske. Ett ögonlock. Jag tror att jag ritar det typ här uppe. Jag vet ju inte alls vad själva irisen är. Så jag kanske skulle rita ett pupill nu. Men jag tror att den är kanske här. Och sen så ska jag rita... Om jag ritar den där... där. Nu ska jag rita ögonfransar. Det här känns inte alls bra. Jag vet inte vart ni är någonstans. Här, hej. Malin heter jag förresten. Det klirar mitt öga. Oj, nu insåg jag att jag kommer inte veta vad som är hudfärg och inte hudfärg. Känner man det kanske på pennan, tänkte jag. Man kanske kan lukta sig till det. Kanske inte. Jag chansar nu på att det här är hudfärg. Fattar om det är blå nu. Nu kommer jag verka jätteblåst. Blås. Ah, jättekul. Men jag chansar på att det här är hudfärg och att det här är blå. Oj vad konstigt, jag känner inte ens udden. Åh, jag vet inte ens om det var runt, men vi kör. Alltså jag insåg nu att jag inte kommer ha någon svart, men vi skiter i det. Och så tänker vi att det här är hudfärg och om det inte är det så är det inte det. Där ritade jag typ där, för det känner jag att det är typ blött här. Då kanske jag ska rita här. Jag säger bara att ögon, alltså mina ögon då, de betyder så mycket för en när man ritar. Alltså jag har inte ens ritat irisen men jag vet ju inte vad den är. Så vi testar göra lite glans på irisen om jag hittar den. Kanske där, och där och där. Nu ska vi göra ögonfransar, det kommer typ bli spännande. Wow, det här känns inte alls bra. Jag sitter ju alltså och pratar med mig själv och ser ingenting. Jag vet inte ens vart jag kollar någonstans. Jag försöker kolla på pappret men jag ser ju ingenting. Så jag kan lika gärna kolla på er. Okej, jag ger upp här. Alltså jag tänker inte göra något mer på teckningen. För att jag ser ändå ingenting och jag vet inte ens om jag pratar till er. Eller om jag pratar till typ väggen här bredvid mig. Jag tänker att jag tar av mig bandanan nu on camera. Så vi tar bort bandanan här. Och jag är jättenervös. Jag vill typ inte se. Det känns som att jag ska få ett sånt här prov. Oj, vad ljus det är.
Wow! Wow! Oh my god! Kolla! Om ni ser det här blyertsen här, det är ju typ min skiss. Alltså det är inte så dåligt. Jag trodde typ att det skulle vara sämre, att jag skulle vara helt out of way typ här borta. Okej, det är fult, jättefult. Men för att inte se någonting så är det inte så hemskt. Alltså ögonfransarna är typ bättre än de jag gör när jag ser. Men så här blev resultatet i alla fall. Kommentera vad ni tycker, om ni tycker att mina ögon som jag ritar när jag ser är bättre eller den jag gjorde nu är bättre. Så kommentera här nere vad ni tycker. Och för att ge den här tekniken en liten pepp och för att den inte ska känna sig så himla ful, så ge gärna en tumme upp och kommentera hashtag kärlek till öga. Jag vet inte ens vad jag pratar om. Men det här var i alla fall den. Jag trodde typ att den skulle vara sämre, för att alltså att det skulle verkligen vara helt åt skogen. Men när jag ritade så här, alltså skissade ögonfransarna där nere, alltså de sitter typ rätt. Jag blir typ förvånad. Även fast jag tycker att den här är jätteful. Pupillen är ju typ helt hemsk. Men nu ska vi inte vara sån, och jag vet inte ens hur jag ritade hudfärg, men det var ju typ inte ens på ögat. Okej, typ lite där borta. Men ögonfransarna först, alltså som jag ritade först, var ju typ där jag hade ritat mitt öga. Sen så gick det helt. Sen gick det typ helt åt skogen, för jag visste inte ens vad jag gjorde. Så det var den här videon, och om du gillar den får jättegärna en tumme upp och kommentera vad du vill att jag ska testa nästa gång, så kanske jag gör det. Så du får inte glömma bort att du är bra för himlen som det är, och lova att ta hand om mig som dig. Så ses vi i nästa video. Puss och kram. Hej då!